Mina vänner, nu är det dags för eftermiddagsprogram. Har ni hört att Björns och min musiksmak är totalt skild åt? Det var han som tvingade mig att ta fram Cooper, va? Så varsågod Björn. Ja, tack Lennart. Jag vet inte om det var något tvång. Jag tyckte du liksom gjorde det rätt snällt och beskedligt. Så. Men det kanske beror på att du är förkyld. Björn Svedén heter jag. Är född och uppvuxen i den svenska skolan. Klev in som elev 1965 på Nannaskolan i Uppsala. Jag är så fruktansvärt jävla gammal så att jag gick i skolan på lördagar. Eva Weber körde tramporgel eller försökte köra roliga timmen på lördagar. Vi tyckte att det var vansinnigt tråkigt, men vi fick gå hem klockan 11 snälla, glada och nöjda. Och sen har jag jobbat som lärare på alla stadier, inklusive komvux. Har jobbat som vaktmästare. Jag jobbat i skolmåltid och sen de sista, vad kan det vara nu, 15 åren som professionell pappersvändare, det vill säga rektor. Roligt att ha er här på ett Åkersvik. En liten del av ett Sundsvalls gymnasium som är paraplyorganisationen för den kommunala gymnasieskolan i Sundsvall. Det vill säga Åkersvik här, Hedbergska bakom min rygg. Och Västermalm lite längre bort väst på stan. Tre stycken delar som lever rätt mycket sitt eget liv men som också har en hel del gemensamt. Bakomliggande IT-strukturer och sånt som vi bland annat har pratat om idag på förmiddagen. Då. Vi flyttar kanske vårt fokus lite grann nu på eftermiddagen. Kanske. Vi får väl se. Men jag tror att vi kommer att prata mer kring de mjuka delarna, det vill säga IT i klassrummet, i skolan, när det sker i mötet med våra elever. Sen så är det så att det komplicerade, som vi pratade om, de tekniska lösningarna idag på förmiddagen, de måste ju faktiskt fungera för att göra vårt enkla liv när vi möter våra elever så bra som möjligt. Då. Och om Jari var IT, arkitekt, så, här, nästan. Så får väl jag kalla mig för utbildningsarkitekt som rektor då, i en föränderlig värld där vi ska byta titlar och fixa. Eftermiddagen nu då, den kommer att se ut som följer att jag ska inleda lite grann kring hur man kan tänka kring IT och en digitalisering av skolan. Sen så kommer Peter Falkheden från Studentlitteratur att prata om digitala läromedel och vi har ju en liten gemensam bebis. Vi har det och Martin Ljungström från Glerups och vi har också en gemensam baby som vi försöker få att växa och bli så stor och stark som möjligt och som ligger precis där i utkanten av det som vi pratade om i morse, Skolfederationen. Kommer också att få stifta bekantskap med två, fast det blev en, pedagog, Ylva Holm, kommer att prata klassrumsmötet, digitala böcker, lärplattform och hur man tänker kring det. Och Lennart kommer att avsluta dagen så småningom och det kan finnas någon ytterligare som ska in där på slutet. Men innan vi släpper in Peter så skulle jag vilja säga ungefär så här då. Som jag sa, jag är en gammal man. Jag är född i en analog svartvit värld. Kommer fortfarande ihåg när mina föräldrar släpade hem en färg-tv. Så att helt plötsligt på Tipsextras matcher på lördagar så var gräsmattan grön. Ja, det var ju vit ibland för det var ju vinter där borta i England också. Det blev en helt annan upplevelse. Mitt förstaste barn är född 1989. Han förstår inte vad jag pratar om när jag liksom försöker beskriva hur det såg ut. Han tittar på mig som jag var från en annan planet. Och sannolikt ser man ju det. De där som är här ute, de är ju helt annorlunda. De är helt digitala. De är av eller på. De lever sitt liv genom en digital värld. De är uppkopplade 24/7. De lever på, genom, vid och i och mitt i Facebook hela tiden. De gör det dessutom på våra lektioner om inte vi gör någonting som de tycker är tillräckligt spännande. Och dessutom är det så här, jag träffar några elever här ute alldeles nyss. Vi är några stycken som ska åka till Zanzibar på torsdag.
Vi har ett utbyte med en skola där sedan 4 år tillbaka. Så vi åker för 4:e gången nu. Så 14 flickor och jag och en lärare åker dit på torsdag morgon. Och de har ett problem, för under veckan när de är borta sedan vecka 9 så skulle de skriva matteprov. Och det var ett jävla tjafsande om de skulle skriva det efter eller för, ja, hur skulle det här gå? Så då bestämde vi nu att ja, men ni skriver det på onsdag eftermiddag mellan klockan 16 och 18. Så går ni hem och packar sen och så åker vi torsdag morgon. Och då la vi ut det på den här lilla Facebookgruppen Tanzania Trip 2014 vi har. Efter 4 minuter så hade alla läst att man skriver där på onsdag eftermiddag. Så en skola utan Facebook, vad vore det? Jag ska tala om att det är fullständigt vansinnigt alldeles strax. Men man skulle kunna tänka så. Vi lever i den här digitaliserade världen. Vi har ett uppdrag av Skolverket bland annat. Och det är ju faktiskt så att vi tillhör den här hyggligt stora organisationen EU också. Det är ett EU-parlamentsval den 25 maj bland annat. Och digital kompetens är en av de nycklarna. Kompetenser som man pekar på är otroligt viktiga för att överleva i den digitala informationssamhälle världen som vi lever i. Och så är det. Men om vi ska göra det på ett bra sätt i skolan, då måste vi börja tänka lite grann. Hur gör vi det här? Vad gör vi? Med vem gör vi? När gör vi? Så att det inte bara blir så här. För så skulle man ju kunna tänka. För så har vi gjort här på huset. Vi har försett varje elev med ett digitalt lärverktyg per huvud. Och sen så rullar det bara på. Nej, det är ju inte riktigt så. Utan man måste ju faktiskt fundera på. Vad ska vi ha det till för någonting? Här i huset så finns det 324 stycken samhällsvetare. Om vi förutsätter att alla eleverna är i skolan. Ingen är sjuk, ingen har influensa, ingen har en katt som har dött, ingenting sånt. Och sen har vi 20 pedagoger. Så 344 individer ska mötas. Alla har tillgång till ett digitalt lärverktyg. De flesta lärare har en PC, några har också en iPad. Alla elever har en iPad. Förutom de elever som går i årskurs 3, de har en PC. Så ni ser, redan där så lever vi redan idag i en väldigt komplex IT-värld. Dessutom är det så här skulle jag vilja säga att 98% av mina elever dessutom har en smartphone som de inte kan låta bli hela tiden heller. Så allt det här sammantaget gör att man måste börja fundera på en plan. Vad ska vi göra? Hur ska vi göra? Och det som vi har valt att göra här, det var att väldigt tidigt skaffa någon slags strategi. Det är dit vi vill nå, det är så här vi ska jobba. Det vill säga all personal, regelbunden kompetensutveckling. Och det handlar både om själva tekniknyttjandet som sådant. Det handlar om att jobba i lärplattformsmiljö. Vi jobbar i en lärplattformsmiljö som heter It's Learning. Finns det någon från It's Learning här? Det gör inte det. Det är tur för honom. Nej, ja. Vi har en del att prata om, för iPads och It's Learning pratar inte alltid samma språk. Men det får vi göra vid ett annat tillfälle då. Och man måste också fundera kring då, vad är det man vill uppnå. För om vi säger så här, att vi vill utmana våra elever, vi vill utveckla våra elever, vi vill stimulera dem och de ska nå hög måluppfyllelse. För det säger Tommy, vår chef som var här. Det är vårt yttersta mål. De ska nå goda resultat. Då kan vi inte bara förse dem med. För om vi gör det och fortsätter någon slags bara att jobba med att sända ut kunskap. De ska svara på lite frågor. Då finns de ute på Facebook, Instagram, Snapchat eller någon annan obskyr konstig verksamhet istället. Väldigt, väldigt fort. Så det handlar om att kompetensutveckla vuxna. Mina äldsta lärare födda första halvan 50-talet. De yngsta är födda någonstans kring 1980. Så det är ett rätt stort spännband mellan den yngsta och den äldsta. Alla är lika bra idag. Jag skulle till och med vilja säga att den som är äldst är bäst. Nästan. Det handlar om ett förhållningssätt. Man behöver inte vara bäst i klassen på att nyttja varje liten teknisk liten detalj som man ska kunna.
Men man måste kunna basen, man måste kunna känna sig trygg. Men vad handlar det om sen? Och det handlar om att formulera en arbetsuppgift. Ett problem som ska lösas där man ska hantera den genom att använda sig av modern teknik. Kanske. Men det kan också vara så här. Att man gör som jag. Nu lägger vi allting åt sidan, kära elever. För nu ska jag ge er en berättelse eller en föreläsning. Och då behöver man inte ens alltid ha sin IT-utrustning med sig överhuvudtaget. För den föreläsningen, den kan man sedan hämta hem via lärplattformen. Eller på ett annat sätt som min lärare förser mig med sen efteråt. Jag ska lyssna under en period. Vi har jobbat en till en i 4 år nu. Vi lever fortfarande i en blandad miljö och det kommer vi att fortsätta att göra, är 100% övertygad om. Och jag tror att vi kommer att leva i en än mer blandad miljö. Jag tror att om några år, och det kanske går ännu fortare, vad vet jag, så kommer många av våra elever att ta med sig sin egen IT-utrustning, för den kommer att hålla högre kvalitet än vad jag som kommunal verksamhet kommer att kunna erbjuda dem. Och då är det viktigt att Lennart och Jari med flera kan leverera en infrastruktur till mig som gör att det går att jobba i den. Mina lärare kommer ha kompetensen, men infrastrukturen måste finnas på ett vettigt och bra sätt. För det är så här att nu var det rätt många som var liksom IT-människor, tekniker och sådär. För jag har lite förutfattade meningar. Nej, det har jag egentligen inte. Men det är ju så här att i vår digitala värld i skolan, det som är allra viktigast då, det är att läraren som finns i klassrummet står otroligt stadigt med båda fötterna ordentligt fast spikad i någon slags pedagogisk tanke. Jag skulle vilja säga att det här är lärarens renässans att återuppliva och återta makten i klassrummet. För det är nu det kommer att börja bli problematiskt, svårt och så vidare att hantera vad ska jag göra, hur ska jag göra, när ska jag göra. Det vill säga äga frågan om källkritik gentemot nätet. Hur uppgiften ska formuleras för att man ska kunna få ett svar utifrån vad Skolverket ställer för krav i de kursplaner man har. Så lärarens renässans handlar om det här. Vi har under det senaste året fått förmånen, som jag sa, att jobba tillsammans med Glerups och studentlitteratur. Vilket har varit otroligt spännande, otroligt lärorikt. Och jag hoppas att Peter och Martin delar den uppfattningen. Vi har stött på många patruller, många hinder. Men tillsammans har vi faktiskt kommit många, många steg på den här svåra vägen. Och det har varit ett stort ömsesidigt, både respekt för varandras verksamheter. Men också ett intresse av att utveckla och göra annorlunda. För när jag pratar med mina elever, det skulle ha varit några elever här med, men vi i Sundsvall är lite drabbade av influensa just nu, så att vi försöker mest överleva just nu. Så får jag fortfarande kommentaren ibland, och det har ni också hört. För mycket bok på burk, rätt stereotypa lösningar. Så även här så finns en lång väg att gå till att hitta som rätt vad det är man ska leverera för den gode pedagogen. Om det sen är 20% eller 60% som den kommer att använda digitalt läromedel under en kurs. Det kommer att variera. Beror på ämne, beror på lärare. Men man kommer att jobba med en uppskjut av olika källor när man jobbar med elevers lärande. Så en digital lärobok kan aldrig bli 100%. Den kan bli ett viktigt komplement till elevernas lärande och måluppfyllelse. Ylva kommer att ge en alldeles jättebra bild, hoppas jag, på vikten av att också ha en fungerande lärarplattform. För vi kommer att också ha, för vi ser det redan nu, för vi har en massa idrottselever här på huset också. Så de är inte alltid här och de fuskar inte, utan de är någon annanstans. Att hitta formerna för det, där skolan finns mitt i den här digitala klockan. Men man kan också vara någon annanstans, men alltid backa tillbaka till skolan. Men skolan är inte det fysiska rummet, utan det är någonting annat. Det är en lärarplattform som man hittar precis överallt. Och den sista delen innan jag släpper in Peter. När vi pratar om kompetensutveckling här på huset idag, då handlar det väldigt mycket om personal. Men det handlar någonstans också egentligen om all personal. Lärare och jag, det räcker inte riktigt. Det handlar också om att
LG som är vaktmästare här måste finnas med på ett hörn och förstå ungefär vad vi gör och hur vi gör. Biblioteket måste finnas med och veta vad vi gör, hur vi gör, när vi tänker. Anneli som är kanslist här på huset måste också ha lite grann en koll på vad vi håller på med. Då kan det bli riktigt bra, förutom en sak. För det vi rör oss mot nu också, det är att hitta samma form i dialog med våra elever. För de är jävligt skickliga på att ha 3-4 saker på gång samtidigt. Och där Facebook naturligtvis för en väldigt stor grupp av dem, eller Instagram, är någonstans hjärtat och deras driv och motor just nu. Men när det gäller hur man söker, hur man värderar det man söker, hur man jobbar i strikta, tråkiga skrivprogram eller Excel-ark eller vad det nu kan vara, så har de jävligt mycket att lära, det kan jag säga. Och då behöver skolan bli en arbetsplats. Jag hittar mina elever när jag vill, hur som helst, snabbt via Facebook. Men det är inte så skolan ska jobba. Då blir jag en gråhårig, svensk, trist byråkrat. Det är en arbetsplats. Vi har våra ramar. Vi behöver ha nätet som fungerar. Vi behöver ha de säkerhetsstrukturer som byggs. Vi behöver ha de infrastrukturella ramarna. Där inne befinner sig en skola. Sen kan vi på marginalen nyttja de sociala medier som eleverna finns och lever i. Men det kan aldrig bli och får aldrig bli vårt huvudspår. Så säger jag idag. Jag säger likadant om ett halvår, det kan jag inte svara på. För saker och ting på något sätt förändras väldigt fort. Men i den meningen som Lennart visade oss från början så är skola ute. Det är någonting annat vi pratar om just nu. Så Peter, nu är det din tur. Nu ska du få berätta för oss vad du har gjort tillsammans med oss och vad du gör. Så. Välkommen!